ett exempel på en personbeskrivning. Personbeskrivning. Jack Anderson. Jack Anderson är en man från Kenya. Han är 54 år gammal. Han föddes 22 november 1966 i Nairobi, där han växte upp. Jack är lång och vältränad. Han har mörk hudfärg och grått, kort hår. Han har skägg och mustasch. Han bär glasögon med svarta bågar. Jack är en positiv och glad person. Han är också smart. Han tycker om att klä sig med stil. Han är gift och har två barn och ett barnbarn. När han var 20 år åkte han till USA för att studera till lärare. Efter 6 år specialiserade han sig inom plastikkirurgi. Han fördjupade sig inom det i 4 år och sen började han att jobba. Först jobbade han på en vårdcentral ett par år och därefter på ett sjukhus några år. Nu har han sin egen klinik inom plastikkirurgi som heter GA Beauty Clinic. Den ligger i Oakland i Kalifornien. Han är en mycket känd plastikkirurg i Amerika. Han planerar att starta sin klinik i Kanada också. Han är mycket passionerad och engagerad i att hjälpa kvinnor att känna sig nöjda med sig själva. Nu tittar vi på strukturen för en personbeskrivning. Börja med rubrik, och det är ofta namnet på personen som beskrivs. Sen är det en kort presentation. Namn och ålder och födelsedag och var han kommer ifrån. I nästa stycke sen så är det en beskrivning av hur personen ser ut. Och i nästa stycke kan man beskriva några egenskaper som personen har. Eller till exempel om personen är gift eller inte. Därefter så skriver man och berättar och beskriver vad personen gjorde tidigare i sitt liv. Och i sista stycket så beskriver man vad personen gör idag. Hur är personens liv idag? Det var strukturen för en personbeskrivning.